Hej allihopa, välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Yep. Idag tänkte jag berätta hur september månad har varit. Yes, så är det. Och jag är på Fritzgården också, så jag har cyklat idag. Men som sagt, idag ska vi berätta hur september har varit. Ja, september månad har väl varit ganska okej. Okay. Inte så höstlig ändå, inte i början. Men nu i slutet av september så är det mer höstligt tycker jag. Och imorgon så går vi över till 1 oktober. Alltså det är ju helt otroligt. Ja, det är ju... Ja, det är bra. Yes. Ja, vi är på lekplats här. Eller förskola som det heter. Ja, så är det. Yes. Ja. Men ja, september har väl varit ganska bra. Ja. Jag är inte helt nöjd med det för det har inte varit så kallt som det brukar vara. Nej. Jag tror att oktober kommer bli ännu kallare. Yes, och sen november och december och sen kommer snön. Så är det. Så ja, september kunde ha varit lite bättre för min del. Ja, så är det. Men det, så är det bara. Ja. Ja. Ja, det börjar bli mörkt nu. Ja, så är det. En bil där borta som kör lite. Så är det. Men då får jag tacka för att jag kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp så missar alla nästa video. Så får ni ha det bra. Yes. Hej då.